Hej allihopa! Det är klart nu att jag ska få avsluta min turné på Cirkus i Stockholm den 22 april. Då jag har åkt runt och flängt med min föreställning. Det där var en avbildning av Sverige. Det blev inte så fint. Jag har varit ute med min föreställning och jag kommer få avsluta på Cirkus i Stockholm. Och det ska bli så kul och så läskigt och så nervöst. Men framförallt så ska det bli kul. Ni är varmt välkomna att vara med den sista kvällen med min mormor och jag. Och dela den med mig. Så ses vi förhoppningsvis. Puss och kram, hej!